Tallinjen har negativa tal och positiva tal. Vilket är räknesättet här? addition Är talet 3 och talet 2 positiva tal eller negativa tal? Positiva. Alltså, det positiva talet 3 och det positiva talet 2. Vi startar på det positiva talet 3 och adderar det positiva talet 2. Vilket är lika med Positiva talet 5. Är talen 3 och 2 positiva eller negativa? Positiva. Vilket är räknesättet här? Subtraktion vi startar på positiva talet 3 och subtraherar det positiva talet 2. Vilket är lika med det positiva talet 1.